2443. Försök beräkna log av 0 och log av negativ 1. Men din räknare, så ska vi kolla. Log av 0 är lika med. Det står error. Log av negativ 1. Det står error också. Varför det? Jo, jag skulle visa till er grafisk först. Här. Som ni ser här, den här röda är som blinkar där. Log av x med basen 10. Den kommer aldrig bli 0. Alltså y blir aldrig bli 0. Den närmar sig 0. Eller x menar det. X aldrig blir 0. Det närmar sig 0 bara. Men aldrig blir 0. Jag ska kanske visa till dig. Till er. Här. Det bara fortsätter och fortsätter där. Ja, det är en förklaring. Den aldrig blir 0. Den aldrig blir negativ 1. Den kommer aldrig på andra sidan då. Origo. Så den närmar sig 0 men aldrig blir 0. Det är en förklaring. Ska vi se om jag kan förklara en till. Jo, definitionen kanske. 10 upphöjt till x är lika med y. Om och endast om. X är lika med log av y. Men om jag har 10 upphöjt till x, den aldrig blir 0. Det spelar ingen roll, det kan bli jättenära 0, men den aldrig blir 0. Det spelar ingen roll om du gör negativ 1000 till exempel. Den aldrig blir 0. Det är en förklaring. Så jag kan inte ha LG 0. Därför att jag kan inte hitta någon värde på 10 upphöjt till någonting som blir 0. Det lägsta här den är att större än 0. En annan förklaring också är att 10 upphöjt till x är aldrig blir negativ. Aldrig. Negativ 1 eller negativ. Den aldrig blir negativ. Den närmar sig 0 men aldrig blir negativ. Så jag kan inte använda ha värde på x när log av negativ 1. Därför den här log av negativ 1 existerar inte när det handlar om 10 upphöjt till x. Den aldrig blir negativ 1. Enligt definitionen av den här då. Den annan förklaring. Men grafisk förklaring är jättebra också.